Eso está abierto. Tack. Det har gått jättebra. Han har inte varit ledsen tror jag en enda gång. Aha. Hej. Hej, hej. Liam. Mamma. Nej. Nej men titta. Nej usch. Inte munnen. Hej Liam. Har du sett? Var är mamma bakom? Snart kommer min mamma. Ja, hon kommer sen också. Jag läser Upp igen då. Åh, hej. Kom. Te amo. Te amo, mi cosita preciosa. Te amo. ¿Ah?